Ibland på sommaren när det har varit varmt och soligt länge och det plötsligt kommer en regnskur, då vet du säkert att det känns svalt och skönt ute i naturen och att det doftar så gott. Jag tror att du då har sett regnbågen många gånger. Men vet du den hemliga historien om regnbågen? Nej, jag trodde väl det. Det är inte många som vet om den. Det fanns en gång en trollkarl i ett land långt, långt bort i världen. Han var fantastisk på att trolla. Han kunde förvandla stenar till mjuka vita kaniner, löv från träden till fåglar i alla regnbågens färger, vatten till härlig saft och ja, han kunde förvandla vad som helst till precis vad han ville. Trollkaren bodde ensam i ett slott långt ute i vildmarken. Han hade ett vackert slott som låg i en grön dal där en fors rann fram. Han bodde där alldeles ensam. En snål och elak kung i grannlandet fick höra talas om trollkaren och hans fantastiska trollkonster. Kungen hoppades att trollkaren ville trolla fram massor av guldpengar och diamanter åt honom. Och som tack skulle han få gifta sig med kungens styvdotter. Kungen lät skicka iväg en av sina budbärare med en inbjudan till trollkaren om att komma och göra trollkonster under en stor, fin fest. Trollkaren tackade ja genom att skicka en brevduva till kungen som i samma ögonblick som den landade på fönsterblecket förvandlades till ett stort vitt kuvert med ett vänligt brev inuti. Några dagar senare satte den stora festen igång. Kungen var mycket nöjd med sin fest. Alla gäster hade kommit, maten smakade gott och överallt fanns det underbara dekorationer av blommor. När middagen var över började kungen vrida oroligt på sig i sin tron. Var höll trollkaren hus? Han hann knappt tänka tanken slut då trollkaren uppenbarade sig i den ståtliga salen. Han steg ur en virvelvind som kom infarande genom ett fönster. Så bugade trollkaren sig djupt för kungen och hans gäster. Och så var det dags. Han började med sina trollkonster.